Jag fick fira jul med mina syster och hennes dotter. Men efter en dag så var det bara kasta strå hemma hos min syster. Det var bråk och skrik och nästan var klädd. Min stora syster drog ut och festade och struntade i oss. Medan vi satt och tänkte, hur kunde det bli så här? Vi trodde att vi skulle ha det bra utan att sås eller bråk. Att vi skulle bara ha det trevligt som en vanlig familj. Men istället så rasade allting iväg. Det blev bråk i hallen och du bara stod här och puttade omkring henne. Jag ville hem så fort jag kunde, men det var inte så. Jag sprang därifrån och blev vad det var. Jag ville fly från allt som en bråk, men jag kunde inte fly därifrån. Du stod bara här och tänkte,